Ja. Hei. Jeg tenkte meg i kveld på en godnattvals. For 20 år siden så gikk jeg på Malungs folkehøgskole. Og da var det jo så at vi lærte oss låter på dagene, og sen spela vi på kveldene. Det var veldig ofte så. Full skoledag, og sen spela vi for nøyes skyld på kveldene. Og da var det jo alltid noen efter det, ja. Nei, men du, nu börjar klockan bli mycket. Nu tar vi godnattvalsen. Och det blev alltid sista låten. Den kvällen då. Och det var en vals ifrån Boda efter en spelman som hette Soling Anders. Den går i G-dur, men låter väldigt mycket E-moll. Jag ska ta det sen. Jag spelar låten först. Ungefär så. Jag tycker att den vacklar mellan G-dur och E-moll. Den slutar visserligen på ett G, men det är väldigt mycket E-moll i den. Och vad beror det på? Jo, titta. Om vi tar så här. G-durskalan från G på D-strängen, tredje fingret på G-strängen. Vad säger jag? Tredje fingret på D-strängen. Samma toner som i G-durskalan får du nu en ren E-mollskala. Den kallas för ren. Den här som har samma toner som i durskalan. Då får du. G-durskalans toner.
tre steg ner. E-mollskalan står här. R är samma. Och det gör att den här låten vacklar mellan E-moll och G-dur. Det låter mer E-moll än G-dur. Men okej, det är en vals. Så jag tänker 1, 2, 3, 1. Alltså att stråkvändningarna ska komma på första taktslaget. Och det får man ju fixa till. Vad är det jag tänker på nu? Jo, jag tänker på andra reprisen. Där tar jag alltså E med lillfingret och går över till lös sträng. För att få 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det är väl det enda tekniska jag kan komma på i den här låten. Men okej. Okay. Jag spelar den en gång till. Det är lite intressant för att modern musik har ofta den här tonaliteten. Ligger mitt emellan moll och dur. Och sen gitarristerna sätter på en sån här kapp och då kan det hamna i vilken skala som helst. Så många moderna låtar de kan gå i G-dur och S-moll. Som är nästan omöjliga tonarter på fjol. Men den här går i G-dur och E-moll. Och stråkföringen mycket 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lös problemet så att det blir så att man betonar ettan fast det går ganska sakta. Jag tar den en gång utan drillar, bara meloditoner. Thank you.
det svårt att låta bli. Nu tar jag den en sista gång. Så där kunde en godnatt vals låta då för 20 år sedan. Och nu också tydligen. Lycka till med din version.